Det var strax före jul. Jag hade inget att göra, så jag gick upp på vinden för att titta på det där stora skåpet som står där. Det är något mystiskt med det där skåpet. Det har jag alltid tyckt. Men det är låst, och var nyckeln finns, det har jag ingen aning om. När jag gick där så tyckte jag plötsligt att jag hörde en röst. Titta på golvet. Nej, längre fram. Där borta vid lådan. Nyckeln! Nyckeln till skåpet! Bara kläder. Den är riktigt vacker. Gå in i skåpet. Fortsätt framåt. Vänd dig inte om. Välkommen, fröken Sofia. Var är jag? Jag klär bara in i skåpet och så plötsligt är jag här. Jag vill komma tillbaka. Jag känner inte igen mig. Välkommen, fröken Sofia. Men vilka är ni? Var finns ni? Vi finns här, i rummet. Jag ser ingenting. Jag vill härifrån. Du har kommit in i en tid som inte finns. Men du ska hjälpa oss så att den kommer att finnas. Men hjälpa er, ni finns ju inte. Du ser oss. Du tittar på oss. Jag ser bara en massa bildskärmar och konstiga apparater. Det är vi som är bildskärmarna. Jag ska berätta för dig. En gång i tiden brydde vi oss mera om datorer och bildskärmar än om varandra. Och därför förvandlades människorna till datorer. Nu är vi instängda och kommer inte ut. Du måste hjälpa oss ut. Vad ska jag göra för något? Jag är rädd. Det här är så overkligt. Framtiden är alltid overklig, Sofia. Jag måste hem. Mamma, hon ropar snart och säger att jag ska äta. Är du hungrig? Ja. Ring i silverklockan. Ät! Det här är ju... bara en massa piller, det är ju ingen riktig mat. Visst är det riktig mat. Innan vi blev datorer åt vi alltid piller. Nej, jag vill inte ha dem. Jag vill bort härifrån. Först måste du hjälpa oss. Säg vad jag ska göra för någonting. Nyckeln. Du måste låsa upp datorerna. Du måste öppna dörren åt oss. Var? Gå rakt fram. Du ser nyckelhålet framför dig. Sätt i nyckeln och vrid om. Tack, Sofia! Du har räddat oss ur datorns våld. Min lilla flicka, så glad jag är! Nu har vår tid kommit tillbaka! Vi ska aldrig glömma dig. Jag vill tillbaka till min tid. Där är din dörr. Den leder tillbaka till din tid. Det är ju bara baksidan av skåpet på vinden. Det går inte att öppna det. Försök! Farväl, Sofia.
Nyckeln. Jag glömde nyckeln i framtiden. Nu kan jag aldrig mer öppna skåpet. Sofie, kom nu. Maten står på bordet. Ja, jag kommer! Nyckeln är borta, men klänningen har jag kvar. Det var väl en märklig historia. Tänk vad konstigt man kan gå genom ett skåp så där och komma till något helt annat.